Ja, där har vi det. You know Ike, välkommen tillbaka till en ny YouTube-video, en ny vlogg. Som jag sa till er, jag ska vara aktiv med på YouTube bara för att kunna kommunicera med er, prata med er så ni får en bättre bild utav mig som jag har lovat. Och många av er tjatar hela tiden, Ike, varför har du alltid en borste? Du har inget hår, bla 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 bla. Alltså ni som är svenskar, Swedes, ni fattar inte de här grejerna, förstår du, jag är afrikan. Jag använder den här spoiling wings, jag lägger kräm varje dag så jag måste borsta, annars det blir krulligt, det blir kokosbollar annars. Så det är lite det. Men i alla fall, det känns bra. Mitten av sommaren nu, det är juli månad, snart är det snart augusti, tiden går så fort. Alltså det är helt sjukt. Men dagens video går ut på att jag ska äta potatisbullar. Jag älskar potatisbullar. Potatisbullar med lingonsylt, det är så underskattat här i Sverige. Våren är här. Si sådär. Lingi, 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 lingi. Potatisbullar med lingonsylt. Spännande. Då får vi se. Men jag vill också ha en potatisbulle. Nej, du får skaffa din egen potatisbulle. Det har varit snål nu i 5 år. Åh, oh, vad gott! Lingonsylt är så underskattat här i Sverige. Och grejen är med svensk mat. Alltså, det är så bra. Men ni fattar inte det. Ni tänker, USA, de här fast food, man, det är skit. Sverige har bra mat. Så tänkte jag bara visa er. En dag med mig, inte en hel dag, bara när jag äter potatisbullar. Bara visa en liten lätt, enkel video för er, okej? Men innan vi börjar, subscribe, likea videon och kommentera vad ni tycker om videon. Bara skriv någonting, okej? Det kommer hjälpa mig jättemycket. Prenumerera mitt konto nu, prenumerera, you know Ike. Subscribe! Okej, hörni, nu ser jag lite mer cool ut med de här glasögonen. Jag vet inte om jag ska fortsätta vlogga med de här eller inte. Men för er som inte vet vad potatisbullar är, jag ska läsa för er, okej? Så potatisbullar är en maträtt som tillverkas genom att potatismos och ägg som vänds i ströbröd formas till runda bollar, plattas till något och steks eller gräddas i panna. Så jag kommer lägga upp en bild här. Det här är potatisbullar som de ser ut. Här är runda bollar. Och det är det. Och potatisbullar kan man äta med lingonsylt, broccoli och bacon. Men jag föredrar mer lingonsylt för det är mer sweet. Så jag tänkte att jag drar igång nu när jag kör med potatisbullarna. De är frysta så kritisera mig inte. Det får fortfarande potatisbullar. Så vi kör igång. Let's go! Here we go! Potatisbullar! Frysta potatisbullar. Här är de här från ICA. Kvalitet, gubben. Bara kvalitet. Ni ser här 800 gram. Platta tillagade med omsorg och krispligt goda. Hej, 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 hej. Så här kommer jag lägga mina potatisbullar. Alltså hej, den är inte smutsig som ni vet, den är bara så. Så lägger en här i taget, en där. En annan här. En till. Så ja, där har vi potatisbullarna. 5 styckna, 5 räcker för Ike. Jag ska må bra, jag kommer sova som en teddybjörn. Där. Och den ska vara så. Pow! Tadadada! Lingonsylt! Hur kan man äta potatisbullar utan lingonsylt? Alltså det är nyckeln. Det är det som gör potatisbullarna så gott. Utan lingonsylt så är det inga potatisbullar. Bara så ni vet. Dunder! Okej, hörni. Potatisbullarna, de är redo. Jag tänkte gå ut och äta. För det är ändå sommar. Man måste ta vara på vädret. Det är inte det bästa vädret just nu. Det är molnigt. Men jag ska gå ut och äta med er. Så kan vi snacka lite, lite chitchatta. Okej? Okay? Så kolla på vädret. Sheesh! Det regnar. Tyvärr. Vi måste vara inne och äta. Vi kommer inte kunna vara ute och vara helt blöt. Lite värt det. Så vi får gå in och äta de här potatisbullarna, tyvärr. Det regnar fullt här. Okej, hörni. Snart klar. 3, 2, 1. Tadadada. Kolla vad färska de är. Färdigstekta potatisbullar. De blev nästan brända. Så jag kan inte visa hur jag tog ut dem. Men de är färsk. Och redo att äta. Göteborg, det är dags. Let me get extra. Extra. Extra.
Potatisbullar med lingonsylt, ha? Fattar du eller? Tada! Potatisbullar, officiellt klara, färdiga. Det går fort, tar bara 20 minuter. Man lägger det i ugnen 20 minuter. Ta fram din lingonsylt, lägg på. Så blir det dunder. Nu ska jag smaka. Protest. Så se. Så, doppar den så. Smakrik faktiskt, jag ska ljuga. Jag är kär. Det här, bomb. Men i alla fall, sorry att vi inte kunde vara ute och äta. Planen var att vi skulle gå ut och käka. För du vet, så här sommar, väder och sådär, du vet. Mer sommarvibe. Men det blir inte så, för det regnar. Typisk Sverige, du vet. Man vet aldrig med vädret, tyvärr. Men i alla fall, jag mår bra. Ät mina potatisbullar. Sitter bra i magen. Jag kommer så som en teddybjörn sen. Det här rekommenderar jag starkt. Gå till Ica eller Willys. Coop, vad som helst. Köp frysta potatisbullar eller så kan du göra dem själv. Upp till dig, men de smakar lika bra. Kvaliteten är på topp. Men i alla fall, det känns som den här sommaren, den har varit bra och dålig. Eller den har inte varit dålig. Det har gått väldigt fort. Det är inte slut än. Det känns som jag har gjort mycket under sommaren, men ändå inte. Jag vet inte varför. Det känns som det är någonting jag måste göra mer. Det är någonting som fattas. Alltså början av sommaren hostade jag det här eventet, det här streetfestivalen i Göteborg. Det var skitnice. Sen efter det åkte jag till Norge, för jag gjorde en grej där, utomlands kan man säga. Sen fyllde jag år, så jag varit med familjen, jag har festat en del, spelat in clips. Så det känns som ändå som att jag har gjort mycket, men det känns inte som att jag har gjort en riktig sån här sommar. Jag vet inte, det känns som att jag måste typ resa utomlands, någonstans långt där det känns som en riktig sommar. Men grejen är så här. Svensk sommar, det är då man ska vara här, för man vill inte missa sommaren här i Sverige. Speciellt när det händer grejer, för sommaren här, det är väldigt kort. Man måste ta vara på det innan det är vintern. September, det börjar redan bli mörkt. Hösten kommer då. Så jag försöker vara i Sverige så mycket som möjligt, så jag tror nog på vintern jag kommer resa mycket mer. Så får vi se, du vet. Vi får se vad som händer. Annars jag mår bra, familjen mår bra, livet leker. Och ni som undrar om jag dejtar någon, jag dejtar inte någon just nu. Men till hösten, jag tror det är dags för Ike to settle down, vem vet? I alla fall, men det kommer när det kommer, det är naturligt. Lite sådär, så har jag lite projekt på G. På gång, så det händer mycket i mitt liv nu just nu faktiskt. Det är väldigt kul. 2022, rent karriärmässigt har det ändå gått bra. Jag krigar på, jag får mer jobb, mer samarbeten, så det känns bra. Halvåret har redan gått och nu jag ska bara köra stenhårt nu till december. Man faller ju upp, man ska aldrig vara nöjd. Det är viktigt att du gör det du älskar och du gör det du är bra på. Jag mår bra. Så jag hoppas att ni diggade min YouTube-video, den är kort. Jag kunde gjort det mycket bättre för eran skull, men värdet förstörde allting. Vad ska man göra? Men jag hoppas i alla fall att ni gillar videon. Jag kommer göra mer så här videos när jag äter, vlogga lite, jag kommer gå ut lite mer. Men du vet, man måste komma igång lite grann. Så jag kommer lägga upp video varje vecka, okej? Okay? Viktigt att ni följer mig på TikTok, Instagram och Facebook. Jag finns där, jag är väldigt aktiv. Jag kommer vara aktiv på YouTube nu. En gång i veckan blir det alltid en vlogg. Instagram blir videos 4 gånger i veckan. TikTok, ja, nästan varje dag. Följ mig på alla sociala medieplattformar, jag kommer vara aktiv. Följ mig, subscribe och prenumerera mitt konto. You know Ike. Tack så mycket för mig. Det var allt för mig i alla fall. You know Ike. Vi hörs.